Tjena. Hey. Fred Flair kan du kolla på. Och Jocke Olsson, vi ska till X-Games studio. Jaha. Mm. Ja, men det blir svinbra. Vi fixar det själva. Hey. Hallå, hallå! Yeah. Men hallå Kira, här kan ni inte vara. Okej. Oh. Jag och Snigel älskar överraskning. Ja, det är bra. Stackaren kom liksom aldrig med Kiki Bäcker. Välkommen till Sportnytt som inleder med allsvensk fotboll. Men vad gör ni här? Jag sänder. Vi letar efter X-Games studio. Ja, men det är inte förrän 4-7 juni. Gå. Ja, ja. I Gävle så var det premiär på den nya arenan. Och...